Hej och välkomna till Almi Skånes webbinarserie Utblick live. Idag ska vi prata hållbarhet och affärsmässighet och hur man integrerar hållbarhet i sin affär. Och med mig har jag Hilde Sellman som är rådgivare inom affärsutveckling och innovation på Almi Skåne. Ja. Och Malin Julin och Johanna Gillov som kommer från rekryteringsföretaget Workit. Worknet, förlåt. Ja. Det här är en webbinarserie där vi ska dela med oss av de kunskaper som Almi har inom områden som är relevanta för dig som företagare. Och vi vill också lyfta fram alla de företag som Almi både samarbetar med och har som kunder. Och därför är ni här idag, Malin och Johanna. Jag kommer framförallt att prata med Almi och Worknet om hållbarhet. Men vi kommer också att få ta del av Almis smarta tips och konkreta råd kring hur man kan utveckla sitt företag och sin affär för att alltid stå rustad för de förändringar som vi vet är konstanta. Mm. Det är väl det enda som är konstant, det är att det finns förändring. Och sen så hoppas vi att innehållet i dagens webbinar verkligen kan bidra som inspiration till er utveckling. Och delta gärna genom att skicka in frågor i chatten. Ja, hållbarhet, Hilde, ska vi prata mycket om idag. Men vi kan väl börja egentligen bara rent generellt då. Du jobbar för Almi Skåne. Ja. Almi Skåne, vad gör ni? Vi är ett delvis regionalt ägt bolag och till hälften ägt av staten som finns till för att stötta små och medelstora företag i deras företagsutveckling. Så att vi jobbar med bolag som vill jobba mot tillväxt och stötta dem genom både affärsutveckling och finansiering. Och vilka bolag pratar vi om? Är det alla bolag? Är det små bolag? Branschöverskridande. Mm. Alla typer av bolag. Små och medelstora. Mm. Så att vi har en väldigt bred kundportfölj. Mm. Precis. Och din roll här på Almi då? Mm. Jag jobbar här sedan drygt 2 år tillbaka med affärsutveckling. Där jag har fokus på innovation och även numera på hållbarhet. Mm. Och hur kommer det sig då att du jobbar med hållbarhet? Men hållbarhet har väldigt länge varit en drivkraft för mig. Egentligen ända sedan barnsben där jag har en pappa från energisektorn. En mamma från livsmedelsbranschen. Så att det har varit ett naturligt samtalsämne med just hållbarhet för mig. Och det är någonting som jag har drivit mig väldigt länge. Mm. Så när den här möjligheten kom upp att vi skulle börja jobba mer med hållbarhet så tyckte jag det var superspännande. Och räckte upp handen för det. Men då kan man säga att på Almi här har ni varit före och efter hållbarhet, är det så? Bra fråga. Jag skulle säga att vi har jobbat de 2 senaste åren rätt så mycket med fokus på hållbarhet. Innan dess har jag lite svårt att konkretisera hur vi jobbade med det innan jag kom in. Men är det inte så då att Almi, precis som alla andra, är barn av sin tid? Jo. Idag pratar vi hållbarhet egentligen överallt. Precis. Och alltid. Precis. Mm. Men om vi då konkret tittar på hållbarhet och företagande. Mm. Varför är det så viktigt att koppla hållbarhet, skulle du säga, till? Mm. Jag skulle säga att där pratar vi rätt så mycket nu om hållbar utveckling. I och med att det är hela tiden en utvecklingsprocess. Man blir aldrig färdig med sitt hållbarhetsarbete. Men för företagen, det som är det viktiga för företagen, det är egentligen att hitta sitt eget hållbarhetsarbete. För att vi ser att företag som jobbar aktivt med sitt hållbarhetsarbete, de får både en ökad konkurrenskraft, man blir mer attraktiv som arbetsgivare och såklart mer intressant bland kunder om man jobbar med hållbarhet. Och allt det här leder ju i sin tur till en ökad lönsamhet. Mm. Det ska bli jättespännande att prata med Johanna och Malin, för jag tycker ni har en så spännande ingång i det här med hållbarhet. Mm. För om vi faktiskt hoppar över till er redan nu, innan du får berätta mer om hållbarhet, så är det ju för att det var ju som så här att ni egentligen inte specifikt hade sagt att ni skulle jobba med hållbarhet när ni drog igång Worknet. Det stämmer. Och när ni drog igång Worknet, berätta lite grann om när började ni och vad gör ni? Yes, det kan jag berätta lite om. Malin och jag, vi har jobbat tillsammans under flera år. Det här var då 15 år sedan vi träffades på Sony Ericsson. Jobbade med rekrytering och trivdes så himla bra ihop. Och sa, men vi vill jobba någon gång framåt med varandra på något bra sätt. Och så har Malin haft eget företag. Jag har varit på ett globalt stort företag. Och så korsades våra vägar för 2 år sedan.
där vi sa, nej men nu måste vi hitta den här liksom grejen, vad det är vi faktiskt ska göra. Och vi började spåna lite och kom fram till att det här med rekrytering, där har det inte hänt så mycket på alla de här åren, 20-30 år som rekryteringsbolag har funnits. Och vi jobbade ju branschen, i rekryteringsbranschen, ja, ja, man kan för 20-25 år sedan. Ja, men man kan ju ändå säga att ni grävde där ni stod. Ja, lite vi grävde. Och sen har vi ju då suttit på andra sidan, vi har suttit på HR-avdelningar och känner att det här med liksom rekrytering, det borde kunna göras lite bättre. Och hur ska man då kunna koppla beställarsidan eller företagen mot leverantörssidan? Jo, kanske genom att kvalitetssäkra då leverantörerna, vilket vi gör idag. Så vi har tagit fram en mötesplats, en benchmark, där vi då kvalitetssäkrar leverantörer, rekryteringsbolag. I olika frågor, delvis då också hållbarhetsfrågor och Agenda 2030 som är FN:s globala. Men det är en av flera så att säga som ni checkar av på. Ja. Så det är en av de delarna. Men just när vi pratar hållbarhet så är det ju intressant då att vi också har med det i den här certifieringen. Och sen på andra sidan så har vi då beställarsidan som går in och gör sökningar för att hitta den rätta leverantören för just det de söker här och nu. Tidigare var det väldigt mycket så att det fanns bolag eller rekryteringsbolag att de var väldigt breda och generalistiska i sin liksom, sitt erbjudande. Men idag är det väldigt mycket nischat att man jobbar kanske med ekonomitjänster eller man jobbar med tekniktjänster. Och nu tror vi att det liksom krävs att man gör en sån här lite mer djupgående benchmark innan man faktiskt anlitar sina samarbetspartners inom rekrytering. Och vad är det här någonting som ni själva, nu använder jag ditt ord tror, för du sa du tror. Ja. Eller är det någonting ni har kommit fram till i samtal med företag? Nej, vi hade ju vår idé från början. Och där under våren 2019 så gick vi ut och gjorde en marknadsundersökning hos beställare av rekryteringstjänster. Och där hade inte vi någon tanke i början på det här med att certifiera eller kvalitetssäkra. Utan det kom som en fråga från beställarna. Att vi tycker det är svårt. Ja. Vi tycker det är jättesvårt att veta vilka leverantörer vi ska använda och att de faktiskt finns imorgon. Det finns en uppsjö att välja mellan. Det är inte lätt att veta vem jag ska välja och att de faktiskt är bra. Och där föddes idén att okej, då checkar vi av de sakerna till er. Och det här med Agenda 2030 kom också upp. Därför att det finns beställare som inte får lov att använda rekryteringsföretag som inte aktivt jobbar med Agenda 2030. Där ser man. Men det här började ni med 2019 då? Hur kom ni i kontakt med Almi? Jag hade faktiskt kommit i kontakt med Almi ett år tidigare via mitt egna konsultbolag och hade träffat er och tyckte att det var så fantastiskt bra hjälp där ni gjorde en behovsinventering och vi pratade om hållbarhet, vilket jag tyckte var lite läskigt där och då. Jag tyckte nog att jag hade det svårt att koppla det till mitt lilla bolag då, enmansbolag, att det varit väldigt stort och väldigt liksom fluffigt så. Men ju mer man tänker på det, desto mer liksom är det ju ganska lätt faktiskt att förankra i sin vardag och i sitt arbetsliv och det man gör inom. Och sen pratade jag med Malin och sa så här, men nu när vi ska starta vårt bolag, då ska vi faktiskt kontakta Almi. Så vi börjar lite i rätt ända. Och då kom vi i kontakt med dig, Hilde, och din kollega Johanna. Och vad kom ni in med då? Eller vad kommer du ihåg, Hilde? Vad sa Johanna och Malin? Kommer med sitt företag WorkNet och säger vad då? Nej, men det som jag kommer ihåg, det var ju ett tag sedan. Men då blev jag inkopplad på det för att då pratade vi rätt så mycket om innovationshöjd i er idé. Och då var ni rätt tidiga och pratade just om det här med vad marknadsanalysen, vad är det som kunderna egentligen vill ha, vi pratade rätt mycket om affärsmodellen, hur kan man ta betalt för detta, hur kan vi skruva på det här, och sen landade vi in på en diskussion kring globala målen också. Och var kom det någonstans ifrån, och det initiativet, var det du och din kollega eller var det Malin och Johanna? Ja, men det var nog det vi var som ni tog upp den frågan. Det var absolut om ni hade tänkt på det och hur ni skulle kunna jobba vidare med det. Och så hade vi en rätt bra diskussion om det här, hur man skulle kunna jobba. Hur kändes det att få den frågan då? Och jag tyckte nog att jag hade nog aldrig riktigt kommit i kontakt med det på det sättet innan. Jag vet inte om du hade pratat med Almi om det tidigare, men jag hade aldrig gjort.
Och jag hade inte varit hos Almi tidigare heller. Och det var inte riktigt därför du gick hit till Almi? Nej, för att prata framförallt hållbarhet. Jag tror egentligen inte riktigt att vi visste varför vi kom till Almi mer än att vi ville ha hjälp. Ja, och lite coachning och stöd och så. Och det fick vi ju verkligen. Det tycker jag gillar det. Jag tycker det är modigt. Jag tror det är viktigt till det egentligen att förmedla också, tycker jag, till företag överlag. Man måste inte vara färdig när man kommer till Almi. Det är snarare tvärtom. Precis. Det är ju där vi kan hjälpa till att göra en resa, en förändringsresa. Så att så länge man känner att men jag har lite utmaningar som jag skulle behöva hjälp med, då kan man komma in till oss och sen så kan vi lyssna av men vilken typ av erbjudande i våran produktportfölj skulle passa in här. Eller finns det någon annan som skulle kunna hjälpa till på något annat? Men nu har ni ju börjat specifikt att jobba med hållbarhet. Så det var också då någonting som ni tyckte passade bra för Johanna och Malin också. Vad är det på vilket sätt kan Almi hjälpa företag att jobba och integrera hållbarhet i sin affär? Vi har egentligen tre delar av det. Det första delen är de sakerna som vi redan gör. Att försöka få in hållbarhet som ett naturligt inslag i de produkterna, där vi till exempel har börjat jobba med våra vd-grupper, där man sätter ihop ett gäng vd:ar som träffas under en lite längre tid, där vi har lagt in hållbarhet som ett tema på en av de här träffarna, där man pratar just kring sina utmaningar inom hållbarhet. Och det ger också ett värde i att få höra andras utmaningar, i att man kanske inte är ensam om att ha de här frågorna och funderingarna. Så dels att implementera i våra befintliga erbjudanden. Sen har vi också sedan det senaste halvåret jobbat med att ta fram nya produkter som har fokus på hållbarhet. Och sen så givetvis så parallellt med detta så håller vi också på att kompetensutveckla oss själva, såklart. Mm. Där vi hela tiden behöver bli bättre i detta. Men jag vet att du har ju varit med och tagit fram ert hållbarhetserbjudande. Ja. Har du liksom använt Johanna och Malin då som testpersoner, testföretag? Nej, det har jag faktiskt inte. Utan vi har testat på lite olika kunder. Just det har vi inte jobbat med i den biten. Men där har vi jobbat med kunder och pilotat lite på. Och det är ju någonting som vi har gjort över hela Sverige. Så där har vi pilotat på lite olika ställen, bland annat här nere i Skåne då. Jag tänker att det är viktigt att säga att era erbjudanden har sitt ursprung i det ni som affärsrådgivare upplever då i er kontakt med kunderna. Precis. Så att vi har ju egentligen, det har varit deltagare från våra 16 olika dotterbolag som har varit med i den här utvecklingsprocessen, där vi har verkligen vridit och vänt på och sett ifrån de allra tidigaste bolagen, startups, och sett till de mer mogna bolagen, vad har de för utmaningar, passar det här erbjudandet båda två, hur kan man vrida på det, hur kan man ha en dialog med vi träffar ju väldigt många olika branscher också, hur kan vi få ett erbjudande som passar in för inte bara de som tänker hållbarhet från början, men också de som tänker lönsamhet, som vill bli mer hållbara, som behöver göra den hållbara omställningen. Så det är återigen, för jag menar WorkNet, var fanns de på skalan någonstans då i sin mognadsgrad? Men jag tror att ni hade ju börjat tänka lönsamhet. Ni var väldigt tidiga när vi träffades, innan de första kunderna träffades ju vi. Så att där var det ju väldigt mycket fokus på hur bygger vi den här affären? Hur får vi lönsamhet i detta? Och sen addera upp hållbarhetsperspektivet och den hållbara utvecklingen i det. Ja. Så då skulle jag säga att de låg mer åt det fokus på lönsamheten. Men kan man säga att Hilda och hennes kollegor har hjälpt er att bli medvetna om hur man kan integrera hållbarhet i sin affär? Eller till och med att ni faktiskt från början tänkte hållbart utan att veta om det? Ja, det gjorde vi. Har vi ju insett nu. Därför att vi har ju valt liksom saker som vi tycker är viktiga och som vi jobbar med. Och sen när man då tittar på Agenda 2030 eller FNs globala mål, så känns det ju jättestort. Det passar inte där. Men ju, det gör ju faktiskt det. Det lilla företaget kan göra lite i det. Och när man då tittar igenom deras och bryter ner det, så passar det ju ändå in. Har ni gjort det då? Ja, det har vi gjort. På uppmaning då av, eller i ert arbete med Almi, eller som en konsekvens av det då? Så att säga. Ja, men det är det. Och också för att vi vill ju ha det i vår affärsplan. Liksom, inte bara att vi gör det fluffigt, utan det är kopplat till det här. Då blir det mer verkligt och det blir en annan konkurrensfördel. Och på vilket, precis, konkurrensfördel, men på vilket sätt hjälper det er i affären?
visa att vi är seriösa, att vi är professionella och att vi tar världen på allvar. Mm. Så och gentemot när ni vänder er då, Johanna, till era kunder, vad säger de? Är det någonting de förväntar sig, blir förvånade över? Jag tror inte att de förväntar sig, men jag tror att de tycker att det är ett mervärde. Mm. Att den här liksom, aspekten finns också i vår certifiering. Mm. Och att vi kan prata om det här öppet. Mm. Hur jobbar man i rekryteringsbolag idag? Ja. Pratar man hållbarhet? Och vad är hållbarhet? Ja. Och hur kan man plocka ner det till det lilla? Eller det stora rekryteringsbolaget? Det finns ju alla varianter. Eller pionjärer då? Eller finns det redan på marknaden så ni blir en aktör till så att säga som inom jobbar på det här? Inom rekrytering, ja precis. Vårt bolag, eller det vi jobbar med, finns inte på marknaden innan. Nej. Det är helt nytt. Mm. Och jag upplever inte att man tänker så mycket hållbarhet i rekryteringsbranschen. Mm. Mm. Inte uttalat i alla fall. Men det kan ju vara precis som vi, att man jobbar med det men inte har kopplat det till. Men hjälp mig då att bryta ner det då. För om vi börjar prata så här, FNs globala mål. Ja. Mm. Men nu pratar vi om det lilla rekryteringsföretaget som jobbar integrerat med detta. Vad gör ni då? Och vi är ju egentligen inte ett rekryteringsföretag. Utan vi matchar ju benchmarkar rekryteringsbolagen med deras kompetens med beställarsidan. Så att man får rätt match på leverantör. Men vi har nog lite i vårt eget DNA skulle jag nog säga. Lite det här liksom tänket med att recycla. När vi skulle skapa vår mötesplats, en digital mötesplats, så tänkte vi det här måste man kunna liksom kopiera lite och ta liksom hjälp av någon annan som har gjort liknande saker fast kanske inom en annan bransch. Så vi började redan liksom där med att undersöka den möjligheten och mycket riktigt, det finns någonting som vi kunde använda. Och sen så kanske vi gör något större så småningom. Men att ta vara på det som redan finns i liksom, man behöver inte uppfinna hjulet igen, utan man kan ta hjälp ifrån Almi som har jättemycket kompetens och ni har ju varit liksom en sån bra stötta för oss. Det finns andra rådgivare som vi har liksom plockat till och vi har liksom frågat HR-sidan, alltså beställarsidan också mycket kring liksom hur ska man tänka och hur ska vi kunna bli hållbara och kvalitativa. Mm. Och jag tycker också att liksom hållbarhet och kvalitet ligger ju väldigt liksom nära varandra. Vi har ju liksom i vårt eget bolag, vi har valt ett kontor som har en hållbarhetsprofil. Till exempel det. Vi hade kunnat välja vilket kontor som helst, men vi har valt liksom att sitta på ett ställe som har en väldigt, väldigt tydlig hållbarhetsprofil där man pratar om ekonomisk hållbarhet, social och ekologisk. Och det har varit viktigt för oss. Och sen när det gäller våra kunder så finns det ju en variation liksom av hur mycket man har jobbat tidigare med hållbarhetsfrågor, men det finns också en väldigt nyfikenhet och ett engagemang skulle jag säga av de som är våra kunder idag. Absolut. Era kunder idag, om vi stannar där lite grann då, så var det ju så att ni startade 2019. Ja. Och sen så 2020 där på våren så skulle ni rulla ut det erbjudande. Men då hände det ju lite saker. Det kan man säga. Ja. Så konsekvenser för er av coronan. Vad hände då? Vad hände med er affärsidé? Vi var ju i det skedet att vi skulle lansera vår plattform eller vår mötesplats. Som ni hade jobbat fram då tillsammans med det här bolaget. Ja, ja. Precis. Men precis då slog corona till och rekryteringarna dök. Det var ju inte aktuellt. Och då tog vi beslutet att då avvaktar vi lite. Och så jobbar vi igenom systemet igen. Allting fix och färdigt. Och så gör vi det när vi ser att det börjar vända. Och där i september så började rekryteringarna vända igen. Och då lanserade vi. Och där kommer vi väl in på en hållbarhetsaspekt till. Det vill säga att ni är långsiktigt hållbara. Ja. Därför att ni har företag vid sidan om också. Precis. Och det tror jag har varit vår räddning i, liksom, i hållbar. Att finnas. Om vi skulle haft våra löner från det här bolaget nu. Då hade vi inte funnits kvar. Nej. Så är det. Helt krasst. Utan då har vi valt att ha våra andra bolag kvar och jobba. Delvis där för att ha lön.
Ja, tajmingen var inte på er sida. Nej, det var det. Men uthålligheten är på er sida. Precis. Ja. Precis. Och Almi är uppenbarligen på er sida. För ni ser en stor potential, antar jag, i WorkNet. Absolut. Mm. Absolut. Vad är det, liksom, hur ser du på företaget som den affärsrådgivare du är? Ja, men jag ser att de har ju en ambition att vilja växa. Och ni pratar om att kunna komma ut i världen inom ett par år också. Så att jag ser ju att det finns tillväxtambitioner, det finns ett driv, det finns ett lönsamhetstänk, det finns ett hållbarhetstänk, ännu mer genomarbetat nu. Mm. Så att jag ser ju att de absolut passar jättebra in i det vi kan hjälpa till med. Mm. Hur skulle ni kunna hjälpa WorkNet och Malin och Johanna att bli ännu mer, alltså att integrera hållbarheten ännu mer i sin affär? Hur går ni tillväga? Ja, men bra fråga. Jag tänker det som vi skulle kunna göra, det är att vi har ju nu de här nya erbjudandena som är på gång inom det närmaste kvartalet där vi sätter oss ner. Dels så finns det ett erbjudande där man sätter sig ner och tittar på var företaget är idag. Det är väldigt viktigt att börja med var står vi just nu? Vad gör vi för någonting idag som är hållbart? Vart vill vi? Vilken förändring vill vi göra? För att det handlar ju om att man vill utveckla sig till det bättre såklart. Och att man tittar på men vad har vi för negativ påverkan i vår värdekedja som man skulle kunna minska. Och har vi positiv påverkan i värdekedjan, så hur kan vi öka den? Liksom? Så att man lyfter ett steg. Och sen såklart titta på intressenterna, väsentlighetsanalys och så vidare. För att i slutändan implementera de globala målen i själva affärsstrategin. För det ser vi också är en nyckel i det här. Att man faktiskt får in det i de befintliga dokumenten som man jobbar med till vardags. Mm. Så att det inte blir en miljöhandbok eller en hållbarhetsplan. Nej. Utan att det faktiskt kommer in i det som man gör i det dagliga arbetet. Och det har ni, där lever ni som ni lär. För det här har ju ni faktiskt gjort här på Almi också. Precis. Vi körde första piloten med vår egen ledningsgrupp. Där de fick sitta tillsammans och knåda runt kring de här globala målen och fundera på vilken påverkan har vi, var har vi störst påverkan och hur kan vi göra en förflyttning där. Så att där jobbade vi fram olika globala mål som vi sen också försöker jobba med. De landade in i vår strategi och vi försöker också jobba med dem kontinuerligt med medarbetarna så att alla håller sig uppdaterade. Är det svårare att jobba i sin egna företag? Är det svårare att lyfta blicken då? Eller? Nej, men jag tycker att det är rätt så självklart. Det är rätt så lätt för att det är inte jag som sitter och tar fram målen och det är inte jag som jobbar med strategin till dagligdags. Vilket gör att jag fortfarande har ett lite utanför perspektiv i förhållande till de som faktiskt jobbar med det. Precis som jag har hos er. Att det faktiskt blir lite det här utanför perspektivet eller utifrån perspektivet. Så det tycker jag går bra. Om vi går tillbaka till er igen då, Johanna och Malin. För jag är ändå nyfiken på det här. Ni tog kontakt. Där har ni liksom på något sätt det första steget i alla fall. Att, och det också är också i någon slags recycling. Här finns mycket kunskap. Varför ska inte vi kunna använda oss av den? Precis. Inte sitta och hitta på eller hjulet på nytt. Då, då. Men hur ser det ut när ni jobbar tillsammans? Då? Är det workshops? Är det, får ni hemläxor? Både och. Det är, i början så hade vi väl mer sittningar där ni försökte kartlägga var vi befann oss och vad vi ville och så. Och där fick vi ju hemläxor. Då fick vi gå hem och tänka till och fundera på vad vi stod för, vad vi ville och vad vi ville landa framåt. Och sen tillbaka och så jobbar vi igenom det och sen så nya saker och så. Men workshops, absolut. Ja. Har ni träffat andra företagare här eller så att säga, benchmarkat mot eller? Inte via Almi direkt. Nej. Men vi har ju benchmarkat lite grann och vi har haft lite andra rådgivare liksom, som vi har diskuterat med. Men det kanske är... Ja. Träffat andra företag har vi nog bara gjort när det var det här eventet ni hade någon gång. Ja, just det. Det var ju massor. Och man fick lära sig om olika företag. Ja. Jättespännande. Så då har ni jobbat på här och sen ni överlevde så att säga den första delen av corona. Rekryteringarna tog fart igen i september. Hur ser det ut nu då? Det fortsätter att ta fart. Ja. Och vi växer och växer. Det görs matchningar oftare och oftare. Hur kommer man i kontakt med? Det gör man via hemsidan eller via telefon eller mail. Men var syns ni?
Vi har valt faktiskt att bara synas på LinkedIn. Okay. Mm. Och där är ni väldigt aktiva. Ja, vi är väldigt aktiva. Och det var ju också ett, vad ska man säga, ett resultat av att vi hade liksom planerat en roadmap. Vi skulle ut på turné, vi skulle träffa beställare och rekryteringsleverantörer. Vi hade liksom en jätteambitiös roadmap. Mm. Och vi skulle vara ute på mässor. Men och så kom corona. Mm. Vad gör vi nu? Ja. Vi ska jobba med systemet såklart och in-house och sådär. Men hur... hur når vi ut liksom, och hur kan vi synas? Så då bestämde vi oss för att vi ska ha våra fredagshälsningar på LinkedIn. Så vi kör varje fredag någonting kring WorkNet eller något tema som handlar om rekrytering. Det kan vara hållbarhet, har vi haft någon fredag där vi pratar lite om det. Så att vi har varit väldigt, väldigt aktiva på LinkedIn. Och det kommer vi fortsätta vara. Vi håller på att bygga om vår nya hemsida. Så vi håller redan på att bygga om hemsidan. Ja, wow. Vi hade en liksom första version. Så nu har vi en ny version som är på gång. Då. Och så ska vi jobba lite med blogginlägg och lite sådär. Och sen så jobbar vi väldigt aktivt med våra leverantörer. Så vi har redan haft en första nätverksträff med dem, digital. Jättekul, jättespännande att få höra liksom allas... inriktningar och vad de är nyfikna på och hur de tänker kring, kring branschen och så. Och det är nog väldigt unikt att rekryteringsbolag sitter liksom och krokar arm med varandra och pratar kring liksom affärer och hur kan man hjälpas åt och hur kan man bli ett komplement till varandra. Sen kan det vara hållbar konkurrens då? Finns det vi ska lägga till. Och sen har vi ett nyhetsbrev. Så vi har liksom försökt att göra det här väldigt så här, speciellt och unikt också för leverantörerna, att de känner att de får mycket fokus från oss. Och nu håller vi på då att bearbeta beställarsidan, så att vi håller också på liksom att ha lite idéer på hur vi kan liksom nå ut där och hur vi kan hjälpa den sidan för att det ska bli bättre matchningar. Jag ska plocka upp en fråga här som kom in från: hur kommer man fram till vilka av FN:s hållbarhetsmål som är relevanta för ens verksamhet? Hur kom ni fram till vilka ni tyckte ni skulle ha? Och sen får Hilde svara. Och där någonstans får man ju fundera på vad det är man gör. Vad är det vi gör och vad är det vi lever i det som vi ser som hållbarhet. Och sen gå in och titta i FN:s globala mål. Bryta ner. Ja, men vilka är det? Ja, men det här området. Och så tittar man på underpunkterna och bryter. Och då hittar man vad man kan koppla. Och man får givetvis mer tips när man läser. Men man måste ju ta det där steget också. Absolut. Man måste liksom förhålla sig till målen. Och känna, tänker jag, att det hjälper. Inte hjälper. Alltså inte lägga en börda på. Utan att det, och det gör ni. Ni känner att det har hjälpt er framåt. Ja, absolut. Och det är lätt att hålla fokus också i det. Och tillbaka och det, och det tänker jag lite som du sa innan, Hilda, att man kan jobba vidare med det. Jag menar, vi jobbar med det här idag. Men vart är vi på väg? Och då kanske vi ska jobba med Almi igen kring det för att se, ja, men vad är nästa steg i det här för med hållbarhet? För ni vill göra någonting av det. Ja, men såklart. Det här är så att säga inte någon utanpå produkt för er, utan det här är nu någonting som är naturligt i er affär. Absolut. Då måste man ju ändå säga att du har gjort något, antar jag. Det måste vara lite tillfredsställande, Hilde. Ja, men absolut. Att kunna absolut vara med och påverka i den riktningen. Ja, verkligen. Och det är det som vi ser, att vi har vår största hållbarhetspåverkan egentligen, att vi kan hjälpa alla våra bolag. Kan vi hjälpa dem att göra den här förflyttningen som ni pratar om med alla våra bolag som vi träffar varje dag året om, så kan ju vi, där kan ju vi göra en jättestor skillnad. Kan vi få folk att lyfta ett steg, så är det jätteviktigt. Och jag håller med som du säger kring just globala målen, att fundera på vad har jag i min verksamhet? Vad vill jag? Vad har jag för påverkan? Också rita upp en värdekedja för att titta på det här som jag sa innan. Vad den negativa påverkan som vi faktiskt har. Energiförbrukning, avfall och så vidare. Hur man kan plocka upp den. Och sen så också vad vi har för positiv inverkan. Hur vi kan öka den. Och sen så gå in på globalamålen.se. Det är en jättebra hemsida för att mappa. Och globala målen är ju ett sätt att göra det här på. Det finns ju en massa olika. Det finns ISO 26000 som är en global standard, och det finns andra sätt att göra det på. Det viktiga är att man gör saker, och sen om de
om de kan boxas in i globala målen eller inte. Det är egentligen, det är ett bra sätt att kommunicera det på, ja, såklart. Ja, för det är vedertaget. Mm. Ja, men precis. Ja. Mm. Ja. Ja. Man vet vad man pratar om. Mm. Men det som du också säger då, Hilde, som jag hör er säga också, det är ju att man ska gräva där man står. Mm. Inte hitta på någonting. Utan, nej, precis. Mm. Jag tror att det är lättare att gå in i det jag faktiskt gör. Ja. Därför att då känner jag mig delaktig i det. Mm. Och sen kan man ta steget vidare. Ja. Istället för att börja titta där, vad ska vi göra? Då blir det stort. Mm. Har ni fått konkreta frågor från era kunder på om ni kan hjälpa dem? Alltså... När vi gör vår certifieringsprocess så beskriver de också om de jobbar med hållbarhet och globala målen eller om de har det. Och många gånger så har de inte, de jobbar med hållbarhet men inte kopplat till globala FNs. Och då uppmanar vi dem att gå in och titta och matcha det. Därför att det ger ett mervärde. Ja. Så ni i er tur blir vägledande in. Det är liksom många bäckar små på något sätt. Ja. En sak som jag tänkte på också, det är ju när man då, det sker en sån stor kris då, som corona ändå var. Liksom när allting, roadmap, ingenting funkar så som det var tänkt och så. Och det gäller ju inte bara er, utan det gäller ju alla. Vad händer med hållbarheten då? Var den då så väl integrerad i er affärsidé att den inte bara kunde försvinna? Förstår ni vad jag menar? Alltså... Ja, men det är den. Absolut. Så nej, den försvann inte. Nej. Utan den finns där som en grund. Ja. Men bra fråga. Man behövde tänka efter. Men jag tror att det är lite samma sak som jag nämnde tidigare. Att det sitter nog lite i vårt DNA. Hur vi jobbar och hur vi tänker med våra liksom, företag. Någonstans. Ja, precis. Alltså, det känns som att ni har blivit medvetna om det här har funnits. Men ni har inte tittat på det på det sättet tidigare. Eller? Med hållbarhet. Nej, jag tänker att ni säger det här finns i vårt DNA, men när ni började jobba. Nej, det tänkte så var det ingenting som nej, exakt. Nej, utan det har nog blivit med tiden just att vi liksom, ja men hur ska vi jobba här med den här utmaningen? Ja. Hur kan vi göra det på något smart sätt? Och då kan man ju koppla det här lite smarta till något slags hållbart då. Så kanske lite så, men ja. Jag tänker, har vi kommit kanske lite längre nu? För vet du vad jag menar? Att i goda tider, då är det så lätt. Då är man en goda företagare, eller man är en goda människa. Man gör det här och det här och det här. I lite sämre tider är det ju lätt att man backar och får ta bort allting som kostar eller som inte tillför något mervärde. Men om jag får ställa ledande frågor då. Jag antar att det har gett er så mycket mervärde att det har fortsatt ändå. Ja, det skulle jag säga. Ja, och det är just för att det finns där. Ja. Och det är inget, och det, någonstans så är det ju vårt tänk i hela vår process. Vilket gör att vi kan inte ta bort den av processen. Det är hela vår process. Hilda, om jag ställer frågan till dig då. Kan man liksom i tider av kris, hur ser utvecklingen ut? Vad händer med ett företag skulle du säga? Ja, men vi ser ju på de företagen som vi jobbar med att många fortfarande har kvar hållbarhet rätt så högt upp på agendan. De ser att det är viktigt att de gärna vill göra mer hållbarhetsarbete. Och sen är det såklart... Trots så att säga krisen då? Precis, trots krisen. Och när en kris faller ut så är det mer så att då blir man mer medveten om hur kriser... Att rent det faktiskt generellt. Finns kriser. Och nu ser man till exempel i Suezkanalen med det här stora containerfartyget. Att ja, men har man hela sin vårkollektion till exempel eller sommarkollektion på det här fartyget. Ja, men man kan inte göra någonting. Så att många blir väldigt mycket mer medvetna om risker och hur de faktiskt kan påverka en själv som företagare. Men vi ser att det är många fortfarande som jobbar väldigt, väldigt aktivt med sitt hållbarhetsarbete i de här tiderna. För det måste vara en change maker. Att det har blivit, alltså, det är ändå många år man har varit med om där man, som du pratar om, hållbarhetshandbok. Jag kan tänka mig att ni som har suttit på stora bolag har haft rätt mycket olika böcker. Många som man kan bläddra i. Att vi liksom har kommit dit händer nu, att nu börjar man se då antagligen, tänker jag. För utan lönsamhet, inga bolag. Precis. Och lönsamhet och hållbarhet, vi ser ju att de går hand i hand. Och att man blir extra lönsam om man faktiskt har ett aktivt hållbarhetsarbete. Och där ser man till exempel på den styrelsekartläggning som vi gjorde för ungefär en månad sedan. Som vi släppte då att vi ser att jämställda styrelser ger en ökad lönsamhet och också ökad vinst till exempel. Så att vi ser ju det i rapport efter rapport hur pass bra det här är och hur också riskerna vad som händer om man inte gör någonting. Om man står stilla.
och vad omvärlden tycker och tänker om det och hur man sakta kanske då börjar förlora affärer, tappa affärer gentemot sådana som ni som faktiskt har ett aktivt hållbarhetsarbete och som kommunicerar det. Då kanske man hellre väljer er än de som faktiskt inte pratar om det och som faktiskt inte gör någonting. Men är det inte den här pedagogiken just att kunna leda i bevis? För vissa saker har man ju hört, det vet man ju om. Det är helt självklart. Men man har det har ändå inte hänt någonting förrän kanske nu då. Nej. Precis. Så det är vikten av att hela tiden visa på goda exempel, tänker jag. Ja, på. Absolut, absolut. Så framåt då, vad kommer att hända? Vad är era framtidsplaner för WorkNet? Det är ju att växa vidare. Hållbart, så att vi inte gör det alldeles för fort. Utan att vi är hållbara, vi är trygga. Och tanken är ju Europa och sen globalt. Det är de här, jag tänker alltid på det när jag träffar personer som har jobbat i stora bolag. Ni har en himla fördel av att ha jobbat i stora globala bolag. Så finns det liksom inga hämningar i att gå globalt. Nej, men världen är ju global. Inte så stor. Det är inte så svårt. Nej. Sen verkar ni ha ett mindset också av att be om hjälp om ni behöver hjälp och inte tro att ni kan någonting. Absolut. Ja. Vi har insett värdet av att vara fler. Och hur ser det ut där ute i Europa om ni kommer nu med ert hållbara affärserbjudande? Kommer ni att vara the shit? Det hoppas vi. Nej, men hur pass utbrett är det så att säga, utanför Sveriges gränser? Hur pass hållbara är man i sina... Det vet jag faktiskt inte idag. Nej, Danmark inte jag heller. Men inte gjort än. Nej, precis. Nej. Men jag tänker då globala företag som finns i hela världen, de är nog ganska långt framme. Sen är det nog lite så här, beroende på vilket land det handlar om och så vidare. Men jag tror ju för sig att vi är väldigt långt framme i Sverige. Det tror jag. Och det är lite kanske som... du... Ja, men där finns det ju också till exempel på globalamålen.se hållbarhetsindex där man varje år rankar ut efter de globala målen hur de olika länderna står sig i de här 17 olika frågorna egentligen. Och där är vi, som du säger, att vi är väldigt högt uppe. Sen har vi väldigt stora utmaningar med vår konsumtion och med vårt klimatarbete. Så att vi ligger bra till, men vi har fortfarande jätteutmaningar. Och där kan man ju titta lite på de olika länderna. Vilka är det som ligger långt fram? I vilka frågor? Vilka frågor är viktiga för er? Vilka länder ligger långt fram där och så? Sen tror jag också att storbolagen, de har ju sina lagkrav på sig. Och på det sättet driver de ju på också. Exakt, de behöver kräva från deras leverantörer, som i sin tur är de små och medelstora företagen, att ni måste faktiskt berätta om hur ni gör det här. Ni måste faktiskt ha tänkt igenom det. Så att det tror jag också är viktigt. Jag tror att rekryteringsbranschen är väl inte riktigt den man tänker sig mest när man pratar hållbarhet. Nej. Utan, men man kan vara hållbar även i rekryteringsbranschen. Men det är väl det som är så häftigt. Ni har tagit de här stora målen till er, brutit ner dem och tittat på det. Och nu ska ni ta det ut i Europa. Och det är det som jag också tycker är så häftigt, just med att rekryteringsbranschen är inte den specifika som man tänker på. Men just det här att alla kan faktiskt göra någonting. Alla kan faktiskt lyfta sig i det här, sin negativa och sin positiva påverkan utifrån var man står idag. Och det behöver inte vara att jag ska rädda världen imorgon, utan vad gör jag som är dåligt som jag kan minska? Hela tiden titta utifrån det perspektivet så landar man in i det. Så man både bidrar till helheten och sen bidrar man till sin egen affär. Precis. Och jag tänker rekryteringsbranschen har ju både företagssidan som de behöver fundera lite kring, men också individperspektivet med kandidater som söker. Och det tror jag kommer bli mer och mer liksom vanligt, att man väljer en rekryteringsleverantör som man känner, de här känns seriösa, de här vill jag vara liksom som kandidat i, och de här jobbar med kvalitet och med hållbarhet. Så det tänker jag, det finns ju liksom två perspektiv på det. Absolut. Oändliga möjligheter. Det tycker jag. Okej, Hilde, bästa sättet för att rusta sig för ständig förändring då, utöver att integrera hållbarhet i sin affär? Ja, men jag tror att det handlar om att man ligger lite före. Man har koll på vart är branschen på väg. Man har koll på också utanför branschen, vad finns det för risker idag? Vad ser man som möjliga risker som skulle kunna komma och påverka min affär? Så att man har lite extern omvärldskoll. Man har koll på vad som händer i branschen. Man har koll också så att man ligger steget före lagkraven, så att man inte helt plötsligt, åh nej, nu kommer GDPR, nu måste jag hoppa upp ett snäpp. Utan att man hela tiden är medveten om vad som kommer, så tror jag att man vinner mycket på det.
Och om du slutligen får vända dig till våra lyssnare och bjuda in dem, för det tycker jag att man ska ta en första kontakt. Hur gör man då? Absolut. Jo, men det som jag skulle säga det är att vi kan ju hjälpa till med alla typer av frågor. Nu pratar vi specifikt om hållbarhet, där vi kommer lansera våra nya hållbarhetserbjudanden inom kort. Så att känner man att man vill diskutera det här, precis som ni pratade om innan, att man behöver inte veta exakt vilken fråga man har, utan har man några utmaningar så hör av er till oss, antingen via hemsidan, där finns alla våra kontaktuppgifter, eller på Facebook eller någon annanstans, så finns vi där och så kan vi möta er och ta ett första förutsättningslöst möte där vi faktiskt pratar om just era behov. Hur kan vi hjälpa er? Finns det något annat ställe som kan hjälpa er? Kan vi hjälpa er med några av våra produkter och guida er rätt i djungeln? Så att det skulle jag säga, tveka inte att ta en första kontakt, och så pratar vi mer om hur det skulle kunna se ut för just er. Mm. Och passa på att ta den här chansen, och framförallt håll ett litet öga på Almis hemsida, för här lanseras ju nya tjänster som också är utvecklade i samverkan, kan man säga, med de företag ni jobbar med idag. Absolut. Ständigt aktuella. Ja. Och vill ni hålla er uppdaterade så föreslår jag att ni går in och tittar på Almis YouTube-kanal. För där ligger de webbinar som vi har kört. Det här kommer att läggas här, såklart. Det spelas ju in. Vi har också pratat om likviditetsplanering, om digitalisering och annat som är viktigt om man vill vara konkurrenskraftig framåt. Mm. Väldigt spännande att prata med er. Nu har ni inspirerat mig till att jag ska gå hem till mina två företag och göra min analys. Och faktiskt efter det här 50 webbinariet kanske äntligen boka tid med dig eller någon av dina kollegor. Absolut. Det är mitt mål. Jättebra. Tusen tack för att ni kom hit, Johanna, Malin och Hilde. Tack så mycket. Och tack till er där hemma. Tack.